Det här är ett passivhus. NCC har byggt Hamnhuset i Göteborg och många som bor där, de var nyfikna på hur det skulle bli innan de flyttade in. Det var ju väldigt intressant för att veta hur det här var med de här passivhusen som man sa, ja. Och jag tycker att det har gått i stort sett ungefär som vi har trott, ja. Ja, det är ju det här med värmen, att det är, vi har inga värmeelement. Och Tyckte du att det var konstigt innan ni flyttade in här? Ja, det tycker man ju. För om man tittar under fönsterna så finns det ju inget element, utan det är bara de här luftkanalerna då. Det behövs inte. Man har så mycket saker som värmer, så det behövs inte. Nu är vi ju bara två personer och vi två kanske inte värmer upp så mycket, men tvn värmer och sen har vi mycket ljus tända. Och det gör jag också sitt till. Men vi vet ju att om man vill ha extra värme så finns det ju reglage i hallen som man kan sätta till. Men då debiteras det utöver det andra. Har du behövt göra det då? Inte förra vintern i alla fall, vi har ju bara bott där ett år. Det understryker erfarenheten att individuell mätning av hur mycket värme som de boende använder oftast håller energiförbrukningen nere. Är det väldigt annorlunda att bo i ett sånt här hus jämfört med att bo i ett annat hus? Nej, det tycker jag inte. Det är inga större... Jag vet inte vad jag ska peka på speciellt annorlunda. Det skulle vara om man ser och tittar på dem att det är solfångare på taket och sådana här saker. Det märks ju. Mm. Men för övrigt är det väl inte så stora variationer från ett vanligt bostadshus. Vilken är den största skillnaden mot andra vanliga lägenheter om du tittar på den här? Jag skulle vilja säga att det känns som att det är ett väldigt tätt hus. Det kommer inte in lika mycket damm. Och det är väldigt skönt att slippa element. Ja, det är väl de största skillnaderna. Det är inte väldigt annorlunda, nej. Det är som ett vanligt boende, fast trevligare. Mycket trevligare. Det här är Oxtorget i Värnamo som NCC har byggt för finvedsbostäder. Och här finns några av Sveriges första passivhus. Nu har du haft en vinter här. Hur gick det? Jo, det har gått jättebra. Vi har liksom inte känt av att det har varit nämnvärt kallt eller så. Utan ja, nej. Det har gått bra. Det känns som vanlig lägenhet. Är det här någonting du skulle rekommendera till andra att bo på detta sätt? Ja, det tycker jag. Absolut.